Natten var lugn och stilla och kall. Hon frös ordentligt, vaknade, gick upp och tände sin fackla. Letade upp ett par vantar för att dämpa sin frusenhet. Nu låg hon i bädden igen, lyssnade och tystnade. Hon tänkte på sitt liv som simpel piga på slottet. Att hon ville så mycket mer. Hon somnade i en insvepning av en ny dröm. Och ett mjukt leende kom över hennes läppar. Allt kändes så vackert. Året var 1750 och Lövsta slott brann ner till grunden. Pigan, Kajsa Jönsdotter, sprang och dränkte sig i Lövsta sjön när hon insåg vad hon hade ställt till. Allt sedan dess är det många som har sett en kvinnoskepnad springandes över vägen. Om natten. Man tror att det är vålnaden av den olyckliga pigan som ständigt kommer igen. Ja. Det går mängder av sägner om Lövsta slott. Många har både hört och sett underlighet i byggnaden. Det kryllar av människoöden som må hända. Ja, det är inte ovanligt att man känner sig förföljd och ständigt iakttagen på Lövsta slott. Eller ser personer, hör röster. Att Lövsta slott med sådana människoöden kommit att bli medelpunkten för allmogens övertro och romantiska berättelser är ej att undra över. Redan efter den stora branden talade folket om liljekärringen. En vålnad som kan ses skrida omkring i månskenet och kontrollera att de 13 portarna är låsta och att brandvakten inte somnat på sin post. Liljekärringen sägs vara grevinnan Kristina Mörner som vakar över sitt älskade Lövsta. Det slott som hon en gång fick i morgongåva av sin make Axel Lilje, fältmarskalk och Lövstas grundare. Axel som förlorade sitt ben under 30-åriga kriget hörs ofta vandrande här i korridorerna på sitt träben. Här i rum 13 på gästvåningen är det inte många som vågar stanna. En ung man förblödde efter ett svartsjukdrama som slutade med ett plågsamt stickmord med svärd. Blodfläcken efter honom är omöjlig att få bort. Den försvinner när golvet är vått men träder tillbaka så fort. Det bevittnas av sådana som har vistats här en natt om kistor som dras över golvet.
och lådor som öppnas. Oh! Vi ska nog inte tillbringa mer tid här. En mörk sägen är den grå damen som alltid bådar död. Ingen vet riktigt hur hon ser ut, men hennes klädsel är lysande grå. Hon sägs vara Sophie von Fersen, syster till Axel von Fersen, den yngre, som mördades brutalt 1810. Sophie hade svårt att hantera sin broders död och sörjde sig själv till döds. Och när hon visar sig på slottet bådar det alltid om att någon inom slottet ska möta döden. Det kan kännas som att deras blickar följer en. Damen visade sig 1926, året då Emily Piper gick bort. Många gäster har sett Emily resa sig ur sin säng, gå ut ur sovrummet och bort genom denna korridor. Korridoren där det spökar mest av alla platser här på slottet. Lövsta slott har aldrig bytt ägare utan ärvts inom samma släkt i 300 år. Från 1600-talet. Emily Piper var slottets sista ägare när hon dog 1926. Om ett slott med dess romantiska och ståtliga historia någonsin varit hemvist för sägner och spökerier, så är det väl Lövsta slott.